där. Ni är på badstadion. Där kommer du. Vad är tog in i saxen? Ha? Tog in i saxen? Det känner jag. Va? Du tog cirka 60 minuter. En timme. Du har lagt en video. Jag fortsätter med barn. Nu går lite här. Jag får fan på evigt att gå barn. Du får aldrig se.